Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag när ni ser det här så har det varit en väldigt jobbig och tråkig dag. I natt då som var så blev jag hackad på Instagram och min Instagram är borttagen. Så jag har gjort en ny Instagram. Jag skulle bli jätteglad om alla ni som brukade följa mig eller har lust att följa mig nu vill följa mig igen, så gör jättegärna det. Det är Margareta Gräs fast med gras, för att det går inte med än och så. Jag skulle bli jättetacksam om ni gjorde det. Men nu ska jag försöka att pumpa upp mig lite, för idag ska vi öppna en Look Fantastic box. Och ni vet att jag älskar det. Och som ni vet, Look Fantastic boxen får jag hem gratis, men inte ett renodlat samarbete. Ni vet reglerna vid det här laget. Och jag vill också säga att ni får jättegärna använda min länk här nere om ni startar en egen prenumeration. Kom bara ihåg att jag tjänar lite pengar på den, för det är en reklamlänk. Vill ni inte använda en reklamlänk så är det bara att gå in på Look Fantastics hemsida av egen maskin. Men det här är alltså februariboxen i Look Fantastic. Det är alltså andra boxen för i år. Hur söt box! I love this. Och om ni undrar vad jag har på ögonen så har jag Beauty Base små paletter, de färgglada. Och det kommer en recension på dem så småningom. Jag har inte spelat in den här looken för att jag testar dem fortfarande. Men ni kommer snart få en full recension. Här är, oh damn. Här är, som vanligt får vi ju en L i varje, vad heter det, box. Och det här är, oh damn. De var snygga. Jag har tänkt mycket på det här på senaste, hur mycket retouch det egentligen är. Folk är så jävla duktiga på det nu för tiden. Jag tycker ju inte, jag redigerar inte eller retuscherar eller någonting mina egna bilder, men jag har tänkt på det här mycket. Jättekul i alla fall, sidospår. L, as nice, jag ska se vad jag ska lägga den. Jag lägger den där så länge bara. Inuti boxen så är den också rosa. Jag är supertaggad, jag tror att det här kommer vara en väldigt bra box. Det kommer också en limited edition box nu snart, så jag hoppas att ni kommer få se och vill ta del av. Nu ska vi se. Det första som jag ser är en face form contouring och blush palette. Och det här är i light. Jag tror inte att jag har en sån här. Det här känner jag. Jag har olika grejer ifrån Sleek, jag har ganska mycket. Och vad skulle jag säga? Jag vet också att den sätter vi också fått i boxar förut också. Och det här är i alla fall, åh. Ooh, that's beautiful. Den här tror jag verkligen att jag skulle kunna använda. Jag swatchar lite bara. Åh jävlar. Superfina. Wow, det ser verkligen ut som att den här skulle komplettera min jättemycket. Blushet ser ut som NARS Orgasm. Och highlighten ser ut som en något mesigare variant utav Star Island från Ofra, som ni vet att jag älskar. Ooh, I'm very excited, kul! Face Form Ultimate Contouring Multi Palette. Spännande, den där ser jag mycket fram emot att testa. Det kommer en video väldigt väldigt snart där jag gör en liten Alla Hjärtans Dag look, tänkte jag. Då kanske jag ska testa, ta med lite Sleek i den. Vad tycker ni om det? Gud vad kul! Bra början på boxen. Nu ska vi se då vad som kommer näst. Nästa är Philip Kingsley Maximizer. Maximizes volume, body och bounce. Spray onto roots for lift throughout length for overall value. Volume. Det här är alltså någon typ av spray då. Hårgrej. Philip Kingsley är ett hårmärke. Volumizing alltså. Maximizer. Spännande. Ser väldigt mycket fram emot det. Det är alltså för fine, limp och flyaway hair types. As intressant. Jag som sagt har ju verkligen börjat gilla att hålla på med mitt hår lite mer. Det står ett paket här som jag inte har testat än, men som jag är supertaggad på. Jag tror jag kommer testa den här imorgon, vet jag. Och jag är så inne på att fixa mitt hår mycket mycket mer. Jag har lockat lite i morse innan jag då fick veta att min Instagram har blivit hackad. Men superkul att få en hårgrej. Nu ska vi se, vad är det här då? Erno Laszlo Exfoliating och Detox Sea Mud Deep Cleansing Bar. Vi har fått från det här märket innan. Ska vi se. Det är som en liten, det är som en liten tvål. Spännande. Jag antar att den här är då en exfoliating facial bar som rengör med mud och charcoal. Åh, spännande.
spännande. Det är alltså en djuprengörande tvål skulle jag gissa på att det är. Superkul, jag har hört mycket bra om det här märket. Jag har bara testat en enda produkt förut och det är det vi har fått i boxen tidigare. Sedan har vi fått lite, gud vad de här var luddiga den här dagen. Sen har vi fått från Duce Punk Volumizer Mascara. Och jag öppnar ju aldrig mascaror i onödan. Och nu undrar vad det är som piper sig i min dator. Jag kan tyvärr inte göra någonting åt det. Det här är i alla fall Duce Punk Volumizer. Åh, jag vill öppna den. Men jag brukar inte öppna nya mascaror. Jag har alltid en eller två igång. Typ en vattenfast och en vanlig oftast. Spännande, jag gillar att få mascaror och jag gillar såna här minisizer. För jag gör aldrig någonsin slut på en hel mascara. Mascaror slänger efter 3 månader, hörni. Nästa grej är någonting som jag inte behöver. Men det är från ett av mina favoritmärken. Och det är Emite Makeup. Och jag har ju testat ganska mycket från Emite Makeup. Här på min kanal och på mina sociala medier. Åh, den andra sociala medier som jag inte har kvar. Och det här är helt enkelt en fransböjare. Men jag har flera olika varianter, jag använder Shiseido och sådär, jag är väldigt nöjd med den. Så jag kommer inte använda den här, så den här kommer hamna i en liten giveaway till er. Jag kommer inte ta ut den och känna på den. Men Emite Makeup överlag är ett bra märke som jag tycker väldigt bra om, som jag inte har något problem att rekommendera och prata om. Så att, jättekul, jag visste inte att Look Fantastic hade Emite Makeup, så det var ju roligt tycker jag. Sist ut, är det sist ut? Ja, i boxen så är det från Lord & Barry och det här är Maxi Matte Crayon Lipstick. Åh jävla vad fin. Åh. Kolla vilken fin färg. Bjurva, ska vi se om ni vill se pennan. Superfin, jag har testat några få saker bara från Lord & Barry, ofta ifrån boxar. Men jättespännande tycker jag, jag gillar ju sån här typ av pennläppstift liksom, jättefin färg. Den där ska jag hooka på direkt i morgonbitti. Så himla rolig, och jag måste säga det att den här boxen var en av de finaste, alltså tittmässigt, utseendemässigt, som vi någonsin har fått. Jag älskar det då, så tycker det är jättefint. Gud vilken rolig box, jag måste säga att jag är taggad på allting. Den här baren, rolig, men jag har ju lite känslig hud, lite rädd för sådana här produkter, men rolig produkt. Och sen var den här till ögonfransarna då inte superspännande för mig. Allt annat kändes jätteroligt. Så jag ser jättemycket fram emot det här. Och som sagt, det kommer en video där jag testar massa grejer som jag fick hem ifrån Look Fantastic. Och som sagt, jag tror att det blir någon typ av alla hjärtans dag look. Och då kanske jag slänger i den här också. Och kanske lite fler av sakerna, vi får väl se. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och gå jättegärna och följ mig på Instagram, så blir jag jätteglad. Ha en jättebra dag, en jättebra kväll, en jättebra natt. Whatever, och så syns vi igen i min nästa video.